Tank, tank, tank! Vart är vi på väg nu då? Ja, men jag tyckte bara bakom han. Ja, ah, okej. Okay. Men han försvann iväg där. Aj, oj, var är han? Han är uppe på bron, tror jag. Ja, där är han. Gott. Sätt en RPG in honom också. Ja, jag såg det. Men fan, jag har träffat dem. Är det någon tank här borta eller? Ingen aning. Någonting är det. Någonting skjuter. Ja, det är fint. Jag såg det. Här är en i träd också. Va? Det är ok! En motorcykel. Oj, där var han! Vad fan var han? Jag hoppar ut och tar den. Försöker ta honom. Ja, jag fick. Okej. Nej, han är här! Eller var det fler där? Ja, en till där inne. Han är död. Är det någon helikopter? Kör du in här? Ja, vad fan som nu vart i skjuten på? Jävla helikopter! Hur fan kan han skjuta på flyg? Hur kan han skjuta där då? Ja, det är underbart. Oh shit! Nej, vad hände? Ja, helikopter! Han skjuter han inomhus? Ja, men han skjuter... Ja. Han gick ner på nivån. Han var där borta, ja, ja. Sen var det en C4 som skulle C4 precis också bakom. Missade honom. Wow! Ja, men, oha. Ja, tyvärr inte. Du är överlevd alltså. Wow, tanken! Shit! Jaha! Bubblan också! Den grisen, han ska dö! Var det bubblan som sköt dig? Ja, han satt inte på TS heller. Inte på andra kanalen sitter han. Objective Delta. Ivan, you don't need to wait. Ching chong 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 chong. Jag ser det. Han är borta över C-flaggan. Objective Charlie is lost. Bubblan. Men, vad fan? Det var han. Ska vi gå och anfalla honom? Men vad fan? Ja, kommer en annan där? Ja.
Han kom bara ut där och sköt mig. Och dig också. Det är en kvar där, jag fick en av dem. User joined your channel. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Två av dem. Jag fick den andra. Hallå, hallå, gubbran. Så om du vill spela in, vill jag stänga av? Nej. Nej, det är våran. Va? Nej, det är det. Ja. Nej, det är inte bubblan som är på taket säkert. Nej, det var det inte. Sänk honom! Sänk honom! Så där, ja. Holy shit, det var en tank. Jävlar. Vad svitsar en tank? Va? Sitter du i en tank? Nej, jag svitsar det. Har du svitsar i tanken? Ja, jag svitsar så. Har du Stefan Löfven där? Han är ju svetsare. Det är en där bakom. Upp! Han hoppar ner. En tank, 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 tank. Här, kör fram den så kan jag ta den där. Skjuter på mig. Tycker jag var lite taskigt. Var det du? Var det du som var där i tanken? Nej. Ska vi gå? Ska vi gå dit eller du har lagt orden på eller ska vi gå till annanstans? Yes, det är lite konstigt. Sitter och försöker åka igenom en kärnik liksom. Kan vi ta och sänka den vagnen istället och åka igen? Kom du ut eller? Ja då. Ja, nu är jag beskjuten på vagnen. Av en helikopter. Den är inget farligt. Den är inget farligt. Ja, nu går jag på flaggan. Nu går jag på flaggan här. Han är där. Ja,
bubblan är på A. Ja, ta den här först. Jag har inget att laga med, så jag vet. Ta över! Ta över! Jag vet inte var han är bara. Nattbubblan var det. Kör! Jag tror inte du fick upp IPA så högt upp. Jodå. Nej, annars hade jag tagit upp på ett annat sätt. Nej, där tog det stopp. Jag vet inte var de är, om de är här någonstans. Känns inte så. Den kommer bakom och visar dig nu. Det låter som en tank någonstans. Ja, det är våran. Vänta nu. Det är som en sniper nu, men... Helt fram igen. Kom det där ifrån? Jaha, bron rasade! Jaha. Fick bron i huvudet. Ja. Det var han där! Det var han där! För en nattbubbla. Mm. En tank bakom oss där också. Den dog. Helikopter. Det är våran helikopter. Attack is detected now! Down.
En kvar, en du. Hej, det var en DICE-gubbe. Eller så var han inte det. Vad sa du? Tank. Hopp. Oj! Anti-vehicle med dog tank, jaha. Utan någonting på fordon. Missar jag magnesyl? Vad fan kunde jag göra där då? Tog ju två stycken av er där. Helikoptern bara ramlar ner. Vänta nu, var det folk här? Nej, där under. Jag skulle kniva han och stod bara, vad fan tog jag med igen? Det är samma jävla idé då, vet du, med SRA. Två gånger eller? Vad fan kan han få iväg ett skott? Är inte den, vad heter, styrd? Det är till, det var nattbubbla där uppe på. Är det en till? Så. Fan kan han döda med mässor då? Med kanonen på han på film. Haha. Tror jag är bubblan faktiskt. Idioten igång. Ni som ser på YouTube, så ska man inte göra.
Alltså inte lämna ifrån sig tanken, aldrig någonsin man dör där. Punkt. Nej! Ja, men så spånar du och skyddar han. Åh! Au! Sniper! Snikskyttare! Det kommer en tank mot C-flaggan. Upp på. Han är nere igen. Är han död? Vad gör vi? Nej, jag blev kliven. Vart då? Jag tror skjuten av, aj! Oj då! Wow, granater! Flashbang får du! Han slängde en flashbang på honom, så kom han fram och så tog jag och tog honom ändå. Det var intressant. Nej, skiten man går på. Två gånger jag skjuter rätt på helikoptern och min granat alltså smuller mitt i luften. Snippet. Utan att träffa. Kommer någon bilar att bli mot oss var, eller? Ja. Ja, fyrhjuling. Två fyrhjulingar, en två bil. Tryck. Han körde bara förbi då. De kör bort till ingenting. De kör bort till det antagligen på baksidan. Next. Okej, okay, precis. Jag hinner inte dit, jag skiter i det. Bort nästa istället. Så. Sniper, sniper! Här är ammo. Nej! Så den en under bron. En dansk! Objective Charlie. Attack this objective.
kan... Nej, jag hoppar in i... Torped när jag... Nej, jag dör! Aj! Shit! Så blir jag snäll på den här. Att det är förbjudet med RPG mot infanteri, men det vet jag inte någonting om. Vänta nu, fullt i fart på här. Han är runt hörnet. Han är tillbaka, tillbaka där. Ja, jag är död. Ja, jag med. Den här filen blir stor. Dumheter att säga prata om det. Yeah. Självklart.